spela på Sofias gitarr. Det är ju Sofias gitarr. Kan du sjunga också? Vad är det nu då? Kan du sjunga? Bäbe vita land. Oj. Så. Vilma? Vill du inte spela längre? Sjung för då. Andra handen då. Du kan inte spela med bägge händerna. Vad säger du? Är det du som är Vilma? Ja, det är Vilma. Det är svårt att se på dem snart. Ja. Jävla håret börjar växa lite på. Då är det svårt. Du har inte klippet du heller ser. Jag har klippt mig för en och en halv vecka sedan, i botten. Nu får det växa.